Välkommen till Gräsklipparmannen. Nu är det verkstad, nu är det onsdag. Jag tänkte vi skulle samla på oss lite sådana här byte startsnöre på Honda-motorer, Brix-motorer. Och så lägger vi allting under samma kategori med startsnöre. Så har ni alla möjliga maskiner. Då kommer jag ploppa upp den någonstans så kan ni kolla då. Va? Så vi börjar med denna idag. Jag såg att vissa hade lagt ut dem på och visat och så. Det är ju fan filmer på en halvtimme så det ska det inte ta, vet du. Utan gör bara som jag gör nu så går det ganska snabbt. Och det är en timmes jobb, eller folk tar en timmes jobb för det. De tar 800-900 spänn för detta då, va. Men här har startapparaten. Nu när vi lindar upp den så ska den lindas åt vänster, alltså motsos. Så ni drar den tills den går ganska trögt. Till nästan i stopp där. Sen skickar ni någon liten mejsel eller någonting så den låser sig där. Så det inte blir något problem. Bort med det gamla startsnöret. Och detta är ju startsnöre 3,2 mm. Här är ju 10 då. 10 här uppe. Så 3,2 ska den på rullen och så ska den till handtaget. Det är där någonstans. Så värmer ni ändan lite grann. Så den slipper att fransa sig tråden. Och så gör ni så här. Det blir lite varmt och gött om fingrarna där. I med tråden där. Vi kan ta den åt det hållet. Det spelar ingen roll hur man gör. Vi kan ta den åt detta hållet. I med tråden där. Och så en tång. En sån här liten tång är alltid gött att ha, vet du. Kan man dra lite i tråden och grejer. Så. Ut med den där. Så igenom med den. Så. Gör vi en dubbelknut. En knut. Och så gör vi en sån till där. Så. Och så drar vi ihop dem. Det blir en väldigt, väldigt bra knut. Jag ska se här. Så. Och så en sån till där. Så. Så brukar jag klippa av. Så det är en sån bit kvar ungefär. Sen eldar vi på den. Så den nästan börjar brinna. Så. Och så trycker ni lite så. Då blir det ett litet stopp där då, va. Så i med den där. Så. Då är det perfekt. På med startapparaten. På med skruvarna. Så. Testar vi lite här. Vad vi ska ha för avstånd här. Det blir bra. Så. Och den här. Så. Nu kör vi en knut till där. En. Och så i mellan igen där. 2. Hänger du med, Alex? Bra. Fimpar vi den med. Så. Jag ska den i hålet där. På med gummit där. Klart. Perfekt. Nu har vi bytt startsnöre på Honda-motor. Det är nästan likadant på alla Honda-motorer. Men det här är en GCV 160. Längre tid ska det inte ta. Det här jobbet, lämnar man in det på verkstad så är det minst en timme. Så det är minst 790 spänn eller någonting sånt där som ni tjänar på denna fix. Nästa gång så provar vi en Brix-motor, så provar vi lite olika motorer och byter startsnöre på. Det här är relativt lätt.
Den här är lite mer komplicerad. Där ska vi lyfta väck tank och lite grejer då, va. Sen Alex, han ser ju mer som en YouTube-guru. Han har köpt en mikrofon till mig. Det är ju helt otroligt alltså. Helt jävla otroligt. Vad fan får du dina idéer från alltså? Men skitbra. Så lycka till. Och glöm nu inte, prenumerera och gilla. Så får du ut varenda maskin. Olika maskiner med olika startsnurr och allting. Gilla, prenumerera. Ha det gött, hej!